Hej och välkommen till Irankrigspodden. Tjena. Hej. Tänk att man kan släppa ett ämne. Nej. För det här är inte längre en trilogi. Nej. Vad heter det sen då? Nu heter det kvartett. Okej. Mm. Inte... Jag tänker att det borde heta... Alltså trilogi, borde det bli någonting mer. Logi. Tetralogi. Jaha. Pentalogi, du fattar. Skitsamma. Det är kanske annat språk men bara. varför blir det många avsnitt om samma sak? Det är för att det här ju bitit sig fast i världsekonomin nu. Det här med Irankrig och dess följdeffekter. Och då är det svårt och oansvarigt att liksom byta ämne från det som styr riktningen. När allting har blivit så oförutsägbart. Och det gillar ju inte världsekonomin när det blir. Nej. Så då får man bita sig fast i det som biter sig fast i världsekonomin. Och vad är det man biter sig fast i då? Ja, men det är ju att det inte är världsfred. Nej. som ger konsekvenser Ja. på just förutsägbarheten. Har du varit och tankat bilen? Ja, det var ju inte så imponerande billigt längre. Nej. Kan man säga. Och vet du vad jag mer gjort? Nej. Köpt en lägenhet för ett tag sedan. Och du har lånade pengar? Ja. Inte bara lånade pengar, men en hel del lånade pengar. Ja, just det. Och då börjar det ju, för de som har den typen av Problem. finansieringslösningar under sig för att leva det liv man lever, då börjar det kännas nu. Då börjar det kännas. Så det är inte bara bränslepriser och bensinmax skyltar som påverkar livet längre, utan för många bolåneräntor också. Just det. De justeras upp hej vilt nu. Det har blivit, ja. Ja, eller hej vilt. Alla gör det, kan man säga. Det är ingen som liksom ställer sig vid sidan av och tänker att det här är en liten... Nej, men jag tycker hej vilt är en bra beskrivning av bolånemarknaden just nu. Nu har i alla fall, först så var det ju de långa räntorna som höjdes, men nu har vi också kommit ner på att alltså 3-månadersräntorna, de rörliga räntorna också flyttar upp sig. Och då blir det ju ganska så omedelbart kännbart för många. Det är det. Det har blivit mycket bredare än bara det där på bensinmacken. Ja, det här precis. kriget i Iran. Och det märks ganska tydligt, ganska snabbt då. Och det svänger ju hela tiden också, det här liksom utgångsläget då för vart vi är på väg med Irankriget. Det är nya besked, som bekant, hela tiden. Och det senaste när vi sitter här på tisdag morgon den 31 mars då, det är ju att Trump nu har sagt till sina rådgivare tydligen att vi kanske ska skippa det här med att liksom lösgöra Hormuzsundet. Det kan väl européerna och de regionala allierade ta hand om istället. Ja. Och det gör ju att det här får ju en helt ny riktning som vi måste ta itu med när det kommer till att väldigt stora delar av marknaden ju fortfarande ser på det här som en tillfällig chock som snart kommer vara löst. Och det har vi opponerat oss mot tidigare, men nu kanske ännu mer då. Hur ska det kunna bli det om man liksom sätter en helt ny, som man kallar det, baslinje för hur lite oljan kommer kunna kosta, eftersom att Iran ska göra ett påslag då på oljepriset genom att hålla Hormuzsundet i ett strypgrepp. Kan man fråga sig. Just det. Du tänker att det finns, ska man säga, ett gäng brickor här som lutar mot varandra och skulle kunna utlösa någon form av effekt. Vad då för sorts brickor, tänker du? Ja, snyggt. Spela dum. Ja. Spela dum. För nu drar vi igång då avsnitt 4 i den här serien, men avsnitt 7 totalt av dominoeffekten. Ja. Men jag har ett önskemål också. Alltså. För det var nu vi skulle dra igång jingle egentligen. Jag har ett önskemål. Okej. Och jag vet inte om du har nog ingen koll alls på det här. Men podcast-algoritmen, den beror väldigt mycket på hur många som har interagerat med ens avsnitt och så vidare. Ja. Som man hoppar upp i rankinglistorna. Inte bara att lyssna, utan man... Nej, kommentarer och följare, tummar upp och ner och sådär. Upp framförallt. Och därför vill jag uppmana lyssnare att interagera. Det låter som en jättebra idé. Ja, alltså oavsett vilken plattform man lyssnar på, det kanske går att ge en kommentar på Spotify, det kanske går att följa, det kanske går att ge en tumme upp på YouTube eller kommentera där och så vidare. Ge oss något. Vad som helst. Det vore schysst. Kan vi göra en intro-jingle nu då kanske? Ja, då gör vi det. Och så då får man göra det och så kör vi intro-jingle nu så vi kommer igång. Nu kör vi. Då har vi alltså bränsle, så har vi räntor som blir dyrare. Båda dem. Och vad har vi näst på tur?
i ledet av brickor. Du beskrev dominobrickorna här som står på kö. Och det ska vi komma till, bricka nummer 3. Men det här är ju en förklarande podd. Tänker jag. Så jag tänker att vi först ska förklara den dominobricka som nu har stött till boräntorna. Ja, just det. Vilken då? Den har, du sa det själv för några sekunder sedan. Ja. Oljeprisbrickan, tänker jag. Jag inte med bara. Till. För olja handlas ju då på en världsmarknad, som du vet. Så den här brickan har vuxit sig stor i takt med att oljepriset har stigit. Och nu har den vält och så har den dragit med sig en massa andra brickor här i fallet. Den har stött till flera stycken. Ja. Så det innebär då på sikt lite risk för höjd inflation. Lite risk, absolut risk för höjd inflation och en massa andra följdeffekter som kräver lite kartläggning, tycker jag. Jag känner att många väldigt intensivt nu pratar om att alltså man har svårt att skilja på kort och lång sikt. Det är väldigt mycket så här, men de kommer inte höja räntorna. Och så förstår kanske inte folk att nej. Det behöver man kanske ha i bakhuvudet. När man överhuvudtaget läser finansmedia nu. Att på lång sikt, om det här ska bestå, då måste man ju höja räntorna. Just det. Ja. Det kanske är ganska rimliga första svaret på det här. Har ju varit ganska mekaniskt. Alltså olja upp, inflationsoro ökar, marknadsräntor stiger, centralbankerna börjar ta det här i beaktning och kommunicera mer försiktigt. Så ett liksom, vad ska man säga? Ett logiskt händelseförlopp för ett krig som stör utbudet på världens viktigaste råvara för att världsekonomin ska gå runt. Kan man säga. Liksom krig i en oljeregion som leder till att världens viktigaste flaskhals för oljetransporter stängs. Ja. Och nu vill jag vara lite tydlig med här att jag inte tycker att man behöver sitta och vara någon översittare och låtsas som att vi tycker det här är en dum marknadsreaktion. Ja. För det är det inte. Varför skulle vi, eller du snarare då, sitta och låtsas att den logiska marknadsreaktionen är en dum marknadsreaktion, tycker du? Nej, men behöver säga liksom och rätta ut. Vi behöver rätta ut ännu mer. Okay. Nej, men för att det är många i vår bransch som ägnar sig åt att leta efter den här typen av andra gradens effekter och tjäna pengar på att positionera sig i marknaden och överlista den här typen av logiska marknadshändelser. Okej, ja, så av med hedgefondskillvästen då. Ja. Har du en sån? Nej, det har jag verkligen inte. Nej. Så tar vi fram den väna pedagogiken istället. Ja, den har du. Nej, jag vet inte. Vi kan prova i alla fall. Ja, jag kan börja. Så här är det ju. Att om energi då plötsligt blir mycket dyrare för att det uppstår en chock där utbudet inte når konsumenterna. En propp i Hormuz. Då spiller det här snabbt över i världsekonomin genom att transporter blir dyrare. Produktion försvagas. Överlag, industrier får dyrare att producera. Exakt. Och hushållens kostnader stiger. Och allt möjligt. Eller hur? Absolut. Ja, men för därifrån är det väldigt många brickor som blir dyrare. Ja. Och då är det naturligt att marknaden direkt börjar tänka att så här, de här räntesänkningarna som vi tog lite för givna när vi kom in här i 2026. Innan krisen. Ja, exakt. De ligger lite längre bort än vi trodde. Just det. Och nu då, om jag ska ta på mig hedgefondkillvästen som du ville klä av dig. Ja, då säger jag att det där är ju liksom i grunden inte fel. Men det är ju bara första halvan av ett resonemang som vi hedgefondfinanskillar brukar nöja oss med. Ja, ni vill ha mer. Ja, men precis. För att det är där man också kan känna att många i marknaden som pratat om det här sen sista februari, alltså krigsutbrottet. 28 februari hände det, precis. Blivit lite för bekväma. Alltså man har sett den här inflationsbiten, första kopplingen, och så har man stannat där. Just det. Nu blir det svårt att dra ut oljan ur Mellanöstern. Då blir det inflation och energikris, och då ska vi inte ha ner räntan såklart, utan den ska upp. Där brukar resonemanget lite grann stanna av. Eller har det varit i alla fall. Det har varit så fram till nu typ. Antingen så har resonemanget stannat av, eller så har bara min uppmärksamhet försvunnit för man har inte orkat lyssna längre. Men om man stannar där. Upp till var och en. Ja. Om man stannar precis där efter det resonemanget att räntor upp, inflation upp och så vidare. Då ger man lite för lite uppmärksamhet till vad som också sker vid en
oljeutbudschock. Som gör att den inte bara klassas som ett inflationsproblem som driver upp räntor. Jag vet, säger vi hedgefondkillar. Aha. Vad är det mer då? Jo, det är ett tillväxtproblem. Just det. Och det är inte så kul. Nej. Och om det här drar ut på tiden, den här kriget om Hormuz kan man säga, så blir nog det sannolikt den viktigare delen av historien. Ja. Jag tänker att den här första reaktionen med inflation och högre räntor som ska upp och möta den, det kommer ses som chocken. Men sen så är det tiden efter som man kommer att prata om. Varför det? Därför att först ökar priserna på energi och sen slår det här igenom på alla andra med transporter, det som jag gick igenom. Priser för att producera saker som driver upp priser på varor som drabbar hushåll som får betala mer för mindre. Och där någonstans så händer det någonting i ekonomin. Varför det? Varför? Jo, men för till slut så om man betalar mer för mindre så tar pengarna slut. Ja. Till slut. Och det skulle man kunna säga om man vill vara fundamentalt pedagogisk. Men, magistral. Ja, och vill man vara lite mindre fundamentalt pedagogisk så skulle man kunna säga att företagen får sämre marginaler. Alltså finansieringen blir tuffare. Och då plötsligt så har du liksom gått från en prischock, en utbudschock här i oljan, till en konjunkturchock istället. Ja, just det. Så på kort sikt så tänker alla inflation kommer vi få nu. Men sen så tänker man inte på vad inflationen leder till på lite längre sikt. Ja, men exakt. Ja. Det är ju den stora risken. Och det här är inget huvudscenario som vi målar upp här nu, men det är ju risken på sikt som går hand i hand med att inflationen går upp. Så att, om något som gör att det här är väl kanske lite lurigt att begripa är att jag tror att folk tänker i allmänhet på liksom räntan. Som om det vore en enda sak. Det tror jag att det grusar till lite. Ja, du tänker att man inte skiljer på marknadsränta och styrränta kanske? Är det där du tänker på? Styrräntan som sätts av centralbanken. Nej, men exakt. Och innan vi tar tag i det här så kanske vi ska ta en kraftsamlande jingle. En pedagogisk paus. Och en kaffepåfyllnad. Vi gör det. Du, jag har en idé. Ja. Ska vi fortsätta din magistrala episod här? Alltså magister. Som den pedagogiska vinkeln. Precis, så kan du förklara vad styrräntor och marknadsräntor är och vad skillnaden är. Och så kan vi liksom definiera vad penningmarknaden är och gå vidare därifrån. Oj då. Låter det bra eller? Du har inget val. Okej. Men just det. Så vad är en styrränta? Nej, var det jag som skulle svara? Jag vet inte. Kan du svara? Tack. En styrränta, liksom, det är en jättekort ränta kan man säga. Man tänker ju på styrräntan som, det är det som Riksbanken bestämmer och det stämmer ju. Aha. Men det är också en väldigt, väldigt kort ränta. Vad menar du med en jättekort ränta? Alltså det är en jättekort ränta som beslutas om utanför själva marknaden. Okej. Det är kamrerstyperna på Riksbanken som sätter sig i räntekommittén och bestämmer vad styrräntan ska vara. Det skiljer sig ju från hur andra räntor, de så kallade marknadsräntorna, sätts ju. Och det ska vi försöka zooma in lite på och förklara då. Och alltså Riksbankens styrränta, det är en ränta som sätts på jättekorta lån. Det kanske man inte tänker på, men så är det i alla fall. Aha. Ja. Och alltså det är inte den allra kortaste räntan kanske. Men man kan säga att den styr de andra korta räntorna. Det är en väldig obsession på hur långa räntorna är. Ja, men det är viktigt det här. Ja, jag håller med. Men, så att då fortsätter med vad är då en marknadsränta? Ja, det är ju istället en ränta som sätts på en marknad då. Alltså via utbud och efterfrågan på en tillgång som är de här lånen helt enkelt. Jag tycker det är vi ska förklara det här. Pedagogiskt att ge ett exempel. Den amerikanska 10-årsräntan är en marknadsränta. Ja, men jag stoppar det där. Yes, så får vi prata mer om den sen. För nu är vi på de jättekorta räntorna och 10 år är inte jättekort. Det är inte jättekort. Nej. Men det är marknadsränta i alla fall. Ja, precis. Så styrräntan ska vi prata lite vidare om. Ja, och den sätts ju inte i en marknad utan via besluten av Erik Thedéen och Aino Bunge och Per Jansson och hela gänget där. Ja, precis. De har ett litet rådslag. Och
Det är ju samma gäng som har en motsvarighet i USA som sitter i ett råd som heter FOMC. Federal Open Market Committee. Precis, det kallas den i Amerikat eller USA. Och där beslutar ju de då om Fed Funds-räntan. Fed Funds, ja. Fed Funds-räntan, så heter den. Det är en så kallad, om vi ska definiera, en overnight-ränta som amerikanska banker tar ut när de lånar reserver till varandra från en dag till nästa. Interbanklån är vi inne på då. Ja, och nu är vi snabbt nästan lite väl djupt inne i finansmarknadens så kallade maskinrum här. Ja, okay. Det går slangar överallt. Ja, men det är alltså för att det är här vi hittar många av de allra kortaste lånen. Och därmed också de kortaste räntorna då egentligen. Alltså overnight, det hör man ju, det här är inte något långfristigt inte. Det är bara över natten. Så. Ja, precis. Och det här är faktiskt väldigt bra. Så att lyssna noga, så kommer man lätt kunna förstå alla möjliga räntor. Jag känner att jag tog över din magistrala roll. Ja, fortsätt med det du. Ja, men jag frågar dig så här. Varför lånar bankerna ut pengar av varandra över natten? För att motbalansera de här flödena som sker i bankverksamheterna. Ja. Det är ju något av ett nollsummespel hur pengar lånas in och lånas ut och så vidare. Och då kan det vara så att man ibland sitter med för mycket eller för lite. Det har hänt oöverskåd eller oplanerad Bankerna vill ju ha lite buffert och ibland så sker, som du säger, oförutsägbara händelser som gör att en enskild bank avslutar dagen med lite för mycket. Eller lite för lite reserver än önskvärt. Och för att alla då nästa dag ska ha den buffert som man behöver, det kapitalkravet för att klara av betalningar och riskhantering och så vidare. Så lånar man med varandra. Eftersom att det är lite av ett nollsummespel så är det ganska behändigt då att en bank som har fått ett överskott lånar ut till ett som har fått ett underskott och så vidare. Och den räntan som gäller på de lånen kan man säga är det Fed Funds Rate som gäller. Ja, och på svenska, alltså det här finns ju en motsvarighet i Sverige också. Men det är inte styrräntan som bestämmer här. Nej. Utan styrräntan ligger liksom på en annan nivå under det här. Och det är krångligt där också, för på svenska så heter overnight rate dagslåneränta. De har vridit på dygnet istället. Så dumt. Och på svenska så heter just den här räntan, den heter Swester. SWESTR. Ja. Och det stämmer. Ja, tack. Och när det kommer till dagslåneränta, där banker då lånar av varandra för att ha rätt balans i Sverige, så är det absolut Swester som gäller och som kommer gälla mer och mer kanske till och med. Det behöver vi inte gå in på. Men det man har hört talas om i interbankmarknader är då kanske Stibor. Just det. Stibor, och där ska Swester ersätta den typ? Eller vad? Jag tror att det är tanken, ja. Okay. Och Stibor, det står då för Stockholm Interbank. Offered rate kanske. Ja. Vet du om det har att göra med, det finns ju en i London också som heter Libor, eller hette, som det fifflades hej vilt med. Och det blev en jättestor skandal. Och så bytte man typ ut den. Kanske något sånt. Man vill komma bort från den. Kan vara. Den var duperbar. Ja, precis. Ja, skitsamma. Vad det är verkligen inte gå in på det. Men det här är ju som sagt då, det är inte riktigt samma sak som Fed Funds-räntan. För det här är räntor som sätts i en marknad. Swester och Stibor sätts i marknaden. En marknad mellan bankerna och då inte en styrränta som gäller när banker lånar direkt av Riksbanken. Men funktionen är densamma då, att banker lånar av varandra sinsemellan i första hand för att balansera likviditeten då vid oförutsedda händelser eller vid obalanser. Och det finns här i Sverige också, det finns överallt. Men här är det då Riksbankens styrränta som sätts utanför marknaden. Och det är liksom själva baslinjen för var de här andra räntorna egentligen hamnar då. Det skulle man kunna säga. Och det är därför vi pratar om det här som en viktig del av hur ekonomin styrs då. För det här är ju liksom transmissionen, eller vad man ska säga. Eller? Helt rätt. Ja, Riksbankens styrränta, jag tror att vi sa det kanske förut, men det ligger som ett lager under Fed Funds Rate.
alltså som är mer direkt. Det funkar som att den här styrräntan då är en stödfunktion, en baslinje, om Riksbanken behöver användas som nödlösning om flera banker får det struligt samtidigt. Ja, precis. Som ett lager under Swester som är motsvarigheten till Fed Funds. Exakt. I första hand så vill bankerna låna sinsemellan och sköta det där över öppna marknaden utan att blanda in. Ja, och så finns det nödlösningen som är Riksbanken själv då. Om det inte skulle finnas tillräcklig likviditet i de andra bankerna om en bank behöver låna, helt enkelt. Ja, det är baslinjen, det är ankaret i ekonomin vid en nödlösning. Men som ett ankare som reglerar hela ekonomin egentligen är styrräntan. Hur då hela ekonomin? Vad menar man med det? Jo, men för det finns en transmissionskedja, tänker jag mig. Alltså ett band av dominobrickor som slår mot varandra. Det var bra det att den här podden heter Dominoeffekten. Ja, helt toppen. Korrekt. Ja. Riksbanken sätter ju då styrräntan som man kan tänka är kungen av de korta räntorna. Som alla andra räntor då måste förhålla sig till. Han bossar. Så den drar ju då med sig den här dagslåneräntan, till exempel bankernas ränta när de lånar pengar mellan varandra inför nästa dag. Och när de allra kortaste här marknadsräntorna rör sig så rör det sig också lite längre ut i ledet. De lite längre räntorna också. När vi pratar korta så kanske vi pratar upp till 3 månader är kort. Ganska kort. Och rör sig 3 månaders räntan så då rör sig 6 månaders ränta också och upp till 1 år och så vidare. Och då när de här ändras, när då styrräntan har ändrats och dragit med sig alla andra räntorna, då ganska drastiskt och dramatiskt förändras bankens finansieringskostnader. Det blir eftersom dyrare. det är så att man använder de här interbankräntorna varenda dag. Så slår det direkt mot bankernas förmåga att tjäna pengar. Alltså ska man ge ut ett nytt lån och behöver pengar för det, behöver låna de pengarna, banken behöver ju också låna de pengarna till slut. Då får man betala mer för dem om de här interbankräntorna har gått upp. Du jobbar ju på bank så jag får ju lita på att det du säger stämmer. Ja. Men så när kostnaderna för bankernas egna inlåning ökar, då behöver man ju liksom kompensera någonstans ifrån. Just det. Få in deg. Då justeras då såklart de korta räntorna mot kunderna. Ja, allra tydligast för många svenskar är ju då de rörliga boräntorna. Titta, då är vi där. Ja. Det är många som ligger på rörligt upp 3 månader. Ja. Det är precis. Och då påverkas ju hela liksom hushållsekonomin om man får en drastiskt höjd ränta. Nu behöver vi inte prata om att det är drastiskt höjda nu, men det är många som har varit med om de senaste åren. Och då... Ja, men absolut. Det här sitter ju tätt i minnet. Det är väl därför också pratas ganska mycket om det. Ja, och då justerar man ju sin konsumtion rätt omedelbart när man måste vräka ut pengar på ränta istället. Och så om Riksbanken liksom bestämmer sig för att justera upp räntor och liksom sätter igång den här transmissionskedjan eller dominoeffekten, då påverkas ju bankernas förmåga att låna och då måste man i nästa led förändra förmågan att ge ut lån. Och då gör man det med hjälp av då att höja räntan på dem. Så att man får in mer pengar för dem från sina kunder, typ bolåntagare. Då är vi där. Och andra grejer som påverkas mer eller mindre direkt, det är ju inte bara bolåneräntor utan också typ checkkrediter mot företag till exempel. Och en del andra grejer så här. Ja, men det är som många olika dominoeffekter som går åt olika håll. Precis. Men bolåneräntorna är det pratas mest om. Exakt. Och här har vi också liksom svaret på varför banker höjer räntan på till exempel bolån utan att Riksbanken i sig har rört styrräntan än. Just det, för det har de inte. Nej, det har de inte gjort. Ändå händer något. Men det är just lite betoning på ordet än. För det finns ju en förväntningsbild här. Det som har skett är att det har blivit dyrare för banker att finansiera sig. Stibor har stigit 20 punkter ungefär sedan krigsutbrottet. Alltså från 1,95 till nästan 2,2 har den rört sig. Det är ju en höjning. Ja, Vanlig Riksbankhöjning är det man har liksom då prisat in där. Höjt.
Ja, men exakt. Det är 0,25 högre nästan, 0,22 kanske. Så att det är inte bara lite dyrare, utan det är dyrare. Liksom. Objektivt dyrare. Ja. Men varför? Ja, det landar i det här att det finns en förväntansbild att Riksbanken kommer höja. Så marknaden, man brukar prata ibland om marknadens prissättning. Att den beskriver någon form av sannolikhet att Riksbanken kommer höja räntan. Och är det så att man redan nu tror sig veta att Riksbanken kommer höja räntan ganska snart i framtiden. Om man då sitter med en hedgefondväst på sig och vill försöka dra nytta av det här, då försöker man ju förekomma marknaden. Och när en flock människor försöker förekomma marknaden, då ser vi den typen av rörelser i marknaden, att marknadsräntorna stiger redan innan ett sånt här faktiskt besked kommer. Gud vad pedagogiskt det här. Eller hur? Det är ganska bra. Men det finns en sak till som gör också att det har blivit lite dyrare att det har blivit lite högre räntor egentligen. Är du bekant med TED i sådana här sammanhang? Ja, bara om det är Varanteaterns perverterade egyptolog Ted Borg. För han är bekant med. Egypten, civilisationens vagga. Väl kartlagt av en rad forskare, men än idag dyker nya rön upp. Vi träffar Ted Borg, egyptolog vid Uppsala universitet. Jag har här en modell över en pyramid som det kunde se ut på den tiden. Och den här underdelen är ju dold av sand nu alltså. Men det var här nere man kan tänka sig att här gjordes det porr. Man filmade porr där nere alltså. Ja, inte Ted Borg, men Ted Spread. Som är ett superfinanslingo-slang. Jag tror att T i Ted står kommer från T-bills, Treasury bills i USA. Skitsamma. Ett finanslingo som mäter lite grann risken i den här interbankmarknaden. Stress i systemet. Om kreditrisken har ökat så vill bankerna också ha lite mer betalt för att låna ut pengar till sina branschkollegor. Och den har gått upp. Spreaden har ökat, ja. Det är stress i det här systemet för att det är skit som händer i Hormuz. Ja, jag tänker nog glömma det där och bara komma ihåg Ted Borg. Ja. Jag med, tycker jag. Det vore dumt. Ja, men jag tycker jag sa att det här blir pedagogiskt, för vi måste ju komma in på långa räntor också. De som marknaden absolut styr har lite mer makt om, eftersom att de är längre från Riksbankens styrränta och förväntningarna på den. Och det är ju då räntor som är på över ett år, och de fungerar ju då lite annorlunda. Så då tar vi ett språng ut från det vi har pratat om hittills, som ju är inom ramen för definitionen för penningmarknaden. Alltså räntor upp till 1 år. Ja, sådana instrument. Och om vi då lämnar penningmarknadens korta räntor, vad tar vi oss till då? Till obligationsmarknaden. Ja, det finns liksom ett skifte där. Ja, det gör det. Coolt. Visst inte. Men först behövs en jingle. Okej. Men jag sa tidigare, och du cut me short när jag pratade om USA. Jag pratade om amerikanska 10-åringen. Ja, just det. Räntornas ränta. Jag tänkte att jag skulle säga det, för att det är väl den man kan om man det är marknadsräntor. Ja, precis. Den riskfria räntan brukar man kalla den. För att det är världens enskilt mest handlade tillgång, amerikanska 10-årsobligationer. Visste du det? Ja, det visste du. Jag tror det. Ja. Så den utgör liksom nästan som en sol i det finansiella universumet, skulle man kunna säga. Som allt annat kretsar kring och är får förhålla sig till. Jättestor dominobricka. Saker välter bara den vacklar lite grann. Vacklar, ja. Så kan man förklara den som en sol. Det är alltså en ränta från den marknaden där obligationer med 10 års löptid som amerikanska finansdepartementet sålt för att låna in pengar till staten. Det är där den köps och säljs, den marknaden som är den här stora. Exakt, och säljs vidare tycker jag är viktigt att säga då. Vad är skillnaden här då? Ja, men den som är lite mer novis behöver förstå det här då, för att liksom reda ut begreppen lite grann, att på den här marknaden där det sätts en ränta för den amerikanska 10-årsobligationen som alla hänvisar till, det är den marknad där obligationer som köpts av amerikanska finansdepartementet, som ju säljer 10-åriga obligationer för att få in pengar till staten. Så om man har köpt en sån, då kan man sälja den vidare
Man behöver inte hålla den i 10 år. Nej, precis. Så det här är liksom blocket för de som har köpt amerikanska statsobligationer. Just det. Kan man säga. Och folk som köpt i andra hand kan ju naturligtvis också sälja vidare här. Så det här är en väldigt levande marknad. Köp och sälj. Ja, världens mest likvida marknad brukar man beskriva den här som. Men blocket är en ganska pedagogisk förklaring tycker jag. Mycket fokus på pedagogik idag. Ja, det tycker jag är bra. Blocket När bra. man är inne på såna här snåriga grejer så är det väldigt bra. Tradera kanske är ännu bättre. Ja, kanske. Ja, okej. Så här handlas det alltså helt oerhörda mängder tillgångar. Och så att prissättningen, det är därför jag kom in på Tradera, på de här obligationerna leder till att räntan förändras. Fan, ångrar att jag inte sa Tradera istället. Ja, men det var inte så pedagogiskt som du trodde. Precis. Men det blir ju lite många led att hålla reda på här då. Och det är därför det är viktigt att vara pedagogisk. Men en obligation har ju i grunden ett pris då. Om vi ska komma ner på, vad då räntan? Liksom. Säg att den har ett pris på $100 för enkelhetens skull. Och så har man ju då en ränta på den här obligationen. En kupongränta. Alltså du får en viss procent av det utlånade beloppet. För det är det man lånar ju ut pengar via en obligation. Så en procent av det kommer du årligen få tillbaka då. Eller få utbetalt i kupong. Amerikanska finansdepartementet vill få in $100 till statskassan. Och då erbjuder de X procent i ränta till den som kan skicka in de här $100. Precis, vi säger 4%. Ja, det vill man ha. Men sen så, obligationer säljs ju då löpande av Finansdepartementet för att det behövs tas in pengar hela tiden om man är ett USA. Och om mer och mer verkar det som också. Ja, det är så. Om nya 10-åriga obligationer säljs då med en högre ränta, världen kanske har blivit mer osäker eller den amerikanska situationen kring USA kanske har blivit mer osäker. För det handlar ju om liksom återbetalningsförmåga det här i grund och botten. Vad marknaden tror att USA kan betala tillbaka. Då måste ju priset på den här gamla obligationen falla för att motsvara den 10-åriga obligation som säljs just nu liksom. Snårigt i huvudet, men okej. Så att en 10-åring som gavs ut till 4% ränta åldras. Och så är det bara 9 år kvar på den. Och då ett år senare så kommer det ut en ny obligation med 4,5% ränta. När den här 4,5% räntan når marknaden. Ja, där är vi nu typ. Då 4,3 vill man inte betala riktigt lika mycket för den här. Precis, då måste liksom obligationens pris falla för att den ska bli liksom konkurrenskraftig i avkastningen. Och allt det här, liksom resultatet av hela den här marknaden är att man får då en procentsats som rör sig, guppar upp och ner lite grann. Ja, så obligationer ges ut löpande och börjar obligationerna helt naturligt sjunka eller stiga i pris så beror det på att det ges ut andra obligationer som marknaden prissätter. Alltså Finansdepartementet måste ju ta hänsyn till vad vill marknaden köpa dem? Alltså när köper marknaden de här obligationerna? Vilken räntesats är det som gäller för kupongen för att de ska gå och sälja? Och så får hela den övriga marknaden, den sekundära marknaden, alltså blocket eller Tradera, förhålla sig till det. Och det gör man genom att höja eller sänka priset på den här obligationen som i grunden var värd $100 då. Så säg att för enkelhets skull då Finansdepartementet börjar ge ut obligationer med 5% ränta. Ja, då måste priset på obligationen som är äldre sjunka till 80 då för att nå upp till 5% från 4%. 80 så motsvarar det 5% istället. Ja, att precis. utbetalningen är nominell, den är inte procent. Exakt. Bestämd. Ja, så kan man sammanfatta det. Då fattar vi. Är det klart? Bra. Ja. Så att det inte bara är vi hedgefondkillar som begriper oss. Inkluderande. Verkligen. Hur som helst, den ränta som sätts på obligationsmarknaden då, längre räntor, inte penningmarknaden utan de längre räntorna, det skiljer sig ju då markant från centralbankens ränta. Ja. Säger vi igen nu för att få koll på det här. Ja. För det här rör sig ju om utbud och efterfrågan alltså på tillgångar. Och räntesättningen är av naturliga skäl då mer osäker. Den är svårare att få rätt på. Det ligger lite i sakens natur. Det gör ju det. Känner jag. Ja. Alltså just det här att saker som är längre fram i tiden är svårare att prissätta. Ja. Alltså man fattar vad de ska vara värda om 10 år, det är lågt. Det är mer spåkula ju. Alltså
ju längre in i framtiden man tittar, desto svårare blir det att få rätt i sin framtidsspaning. Kanske. Och alltså det blir ju osäkrare att vara säker på. Det blir svårare att vara säker på vad som ska hända ju längre fram man tittar. Ja. Så långräntorna i marknaden, de speglar ju liksom marknadens tro på vad korträntorna kommer vara i framtiden. Kan man säga. Och alltså om inflationen och risken i framtiden, hur den kommer utveckla sig. Eller hur de kommer utveckla sig. Så man måste ju säga att liksom styrräntan påverkar absolut långa räntor, men indirekt då. Det handlar mycket mer om förväntansbilder än vad det gör med de korta. Ja, absolut. Alltså, spåkulan blir grumligare ju djupare in i den man är. Och jag tänkte att jag skulle kunna filosofiskt berätta lite grann, eftersom att jag sitter och jobbar med just prognoser. Så blir den här och sånt här. Ja, och mina kollegor framför allt. Ja. Men jag försöker ju hjälpa dem så gott det går. Schysst av dig. Och då brukar man i alla fall tankeexperimentmässigt och rent hantverksmässigt dela upp en prognosperiod i olika tidsrymder. Alltså man pratar om den här riktigt korta sikten upp till något år kanske eller någonting. Där finns det ganska mycket marknadsdata som kan berätta vad räntor bör vara. Man kanske tror att det är en räntesänkning som kommer eller en räntehöjning och så vidare. Så, så skruvar man på det och så får man ut en ganska bra kurva på hur man tror att det kommer se ut. Sen hamnar man i den medelfristiga tiden, alltså kanske så här 2 till 5 år eller någonting. Där är det plötsligt väldigt mycket svårare att kunna säga någonting om vad oljepriset kommer vara, eller om kriget fortsätter i Mellanöstern, vad oljepriset är på lång sikt och så vidare. Så där har man lite mindre att hålla sig i. Men fortfarande kan man använda en del liksom, terminsdata och så vidare, förankra det i någonting. Och man kanske pratar om sådana här effekter som att AI väntas höja produktiviteten x%, och kan man skruva på det, att man tror att den här riktningen rör vi oss i ungefär. Så man har någonting där. Och sen så på riktigt lång sikt, alltså när vi pratar om 20 år kanske, eller 25 eller 30, då börjar man istället prata om någon form av naturlig jämvikt. För då är det helt lönlöst att prata om kortsiktiga chocker som att det är ett handelskrig nu. Alltså det är liksom, det är helt omöjligt att bedöma det om 30 år, vad det handelskriget ens kommer handla om. Så då försöker man landa i någon form av vad är den neutrala räntan. Jaha. Den liksom globala neutrala räntan. Vad den är om 20-25 år? Alltså en ränta som... Ja, alltså en ränta... Vad är den, liksom den teoretiska... Det är lite av den heliga graalen för nationalekonomer, att försöka estimera vad den neutrala räntan är. Den neutrala räntan är då alltså en ränta som inte är expansiv eller åtstramande. Inte gasar eller bromsar? Den gasar inte, den bromsar inte, utan det är liksom den perfekta nivån där ekonomin bara surfar. Eftersom att man måste tänka bort alla kortsiktiga chocker. Surfar med 2% målinflation. Ja, exakt. Ja. Och det där kommer det vara 2% målinflation. Just det. Det blir väldigt mycket teoretiskt där. Men det finns det täckning för. Så då har man liksom skapat sig 3 punkter på en linje. Vi har skapat oss en bild av den kortsiktiga, vi har skapat oss en bild av den medelfristiga och vi har skapat oss en bild av den långa. Och där har vi liksom prognosen om man ska dra det i en lång linje. Då sätter man ihop de här 3 delarna. Men det kräver då 3 olika tankesätt. Man är nere och gräver i 3 olika områden för att få ihop den här prognosbilden till slut. Det är grumligare ju längre man tittar. Så att det är liksom andra instrument man använder. Då hamnar vi i teori istället för att kolla på. Man kollar inte på några marknadsräntor när man ska utröna om vad räntan kommer vara om 30 år. Ja, men ska vi försöka ta oss upp ur det finansiella maskinrummet lite, så kan vi börja med en liten sammanfattning då om varför jag pratat om det vi har pratat om. Varför? Jag känner att vi var... Nej, men vi har börjat så väldigt fysiskt, praktiskt här och nuigt ju, att banker, alltså Riksbanken och Federal Reserve och alla andra centralbanker, de reglerar ekonomin och räntenivån på ett sätt som är via banker. Och det påverkar hur bankerna finansierar sig själva. För att inte hamna i en akut kris så är det här någonting som sker hela tiden i väldigt stora volymer med inte banklån.
så att de inte ska stå utan och vi får en skenande bankkris. Det är högst fysiskt och realtidsmässigt till de här högst teoretiska diskussionerna långt ut i obligationsmarknaden. Så kanske vi kan kliva upp ur maskinrummet som sagt med det och prata om det vi ska prata om. Frisk luft. Det finns en liten odör där i maskinrummet just nu, tycker jag. Ja. Och vad då för odör? ja, men man kan ju... Det vet väl alla vad det luktar i maskinrum? Olja, precis. Det var kul. Ja. Så man kan prata om olja istället för att sitta ner i kolmonoxiden kanske. Ja. Det är inte så bra. Andra gången som kolmonoxid nämns i den här poddens historia också. Är det den? Ja. Det är På 7 avsnitt. Det är bra. väldigt sjukt. Men innan vi förlorade oss i maskinrummet då. Det var länge. Eller the plumbing system of the financial markets kallas det också ibland. Okay. Då pratade vi om denna potentiella energikris och vad den ska göra med oss. Och i förlängningen då vad den ska göra med världsekonomin via oss. Och nu har vi förstått då hur räntemarknaden fungerar och hur det påverkar en ekonomi. Att kreditgivningen blir mindre attraktiv och ränteuppgången slår in i konsumtionen om olje- och energibekymmer slår igenom via förväntningar om inflation som drar ner konsumtionen och liksom via den här transportkostnadsökningen som också leder till produktionsprisökningar för att allt kostar energi och vidare då i hela ekonomin. I nästa led någonstans down the line så blir det ju räntehöjningar något som gör det oattraktivt att låna pengar helt enkelt. Alla bara sätter sig på händerna och köper ingenting till slut. Just det. Takten i ekonomin sänks ju när konsumtionen och investeringarna blir trögare för att pengar plötsligt är dyrare. Vilket de ju är när räntan höjs. Ja. Det är ju definitionen av det. Ja, och precis omvänt när räntan sänks. Vad bra att du säger det. Ja. För det är ju något som man glömmer bort. Precis, att det kan ju bli intressant framöver det där. Alltså? Ja. Nu vill ju ingen centralbank prata om det såklart. Räntesänkningarna som nu blivit ett minne blott. Eller pratet om räntesänkningar som nu blivit ett minne blott. För att vi har en energichock som ju fortfarande liksom är under definitionen chock där ute i marknaden. Det är det som är huvudspåret, att det bara är en chock. Just det, ja men exakt. Eftersom att det riskerar att skjuta iväg inflationen högt så vill man inte som centralbank också sitta och vifta med att det kan komma räntesänkningar. Nej, det går inte. Det går inte, för då eldar man ju på inflationen. För att det finns en grej här som vi inte riktigt har pratat om. Vi var nere i maskinrummet. Vill du följa med en liten sväng till? Bara dofta där nere. Och det är just den här tanken på att vi pratade om att marknadsräntor kan förekomma Riksbanken. Alltså att de kan stiga innan Riksbanken har höjt styrräntan. Som Stibor har gjort nu. Det i sig hjälper Riksbanken. Eller centralbanken. Alltså om det nu är så att man luktar på att det kanske blir någon form av styrräntehöjning här. Om marknaden springer i förväg. Hedgefondkillarna. Så bromsas ju ekonomin. Så att det blir en broms som Riksbanken vill åt utan att de själv behöver höja styrräntan. Förstår du vad jag är med på? Så att redan nu innan Riksbanken har höjt räntan eller varken ECB eller det är bara spekulationer än så länge om att det finns en risk att de kommer göra det. Ja. Men redan nu så har marknadsräntor sprungit före och redan bromsat ekonomin. Ja, och där kan man också slänga in att det här har ju lite med kommunikationen från centralbanker att göra också. Exakt. Att man ju slutat prata om räntesänkningar man målar upp scenarion, man pratar neutralt, man säger det här kan bli en risk. Det finns, vi vet inte hur det här kommer sluta. Är det så att oljepriset sticker iväg och förblir högt för alltid, ja men då måste vi höja ganska rejält för att bromsa ner det här. Och sen så skickar de också ut scenarion där det är vice versa. Nu har vi pratat om uppsiderisken här under hela det här avsnittet. Då gäller det att vi också, som du nu var på väg till, prata lite om nedsidan också. Ska göra. Men det är fullt liksom
resonligt att man gör som man gör hos centralbanken och slutar prata om liksom inkommande räntesänkningar när liksom energipriser eller oljepriset har dubblats på en månad. Liksom. Det är fullt begripligt. Och om inflationen ser ut att få ny fart, då vill ju ingen centralbank stå där och vara på fel sida av historien. Dessutom i en tid när väldigt många har det som sin senaste erfarenhet av en sån här kris, att man stod på fel sida av historien och sa det här går över. Ja. Men ingen vet ju hur det kommer bli, så man justerar sin kommunikation då, som sagt, långsamt. Och efter ett tag av justerad retorik i såna här lägen så kan det ju också komma ett skifte då, vill jag säga. Ja, men det kan det ju. Ja. Och det är väl här vi hoppar på det här andra spåret jag var inne på. Ja. Skulle du vilja hoppa ut oss? Ja, längre ut bland räntorna. Ja. På långa löptider i obligationsmarknaden. Ja. Så kan det börja se lite svalare ut efter ett tag. Alltså, hur långt ut då? Det beror på. Ja. Ja, men på den riktigt långa sikten, på 30-årssikten, där är det oförändrat. Men på den medelfristiga och när är det då? När är den medelfristiga? Ja, men säg 2 år då istället då. Så kan det bli lite lägre räntor så småningom. Om vi nu alltså är inne här och debatterar eller diskuterar ett scenario där vi har fått en oljeprischock, inflationen har stigit, räntorna har gått upp och försökt hämta hem inflationen, tillväxten har tagit sig, fått stryk. Nyckelord. Ja. Då behöver man ju någon gång i framtiden försöka få upp tillväxten igen. Just det. Om vi har fått en liksom tillväxtchock så att vi har dansat in i en recession eller vad det kan bli, om det blir riktigt svårt, så finns det den risken. Då är det ett läge där man ofta vill höja räntan. Alltså blir kurvan då att först går räntor upp för att mota bort inflation, och sen så när den är borta, om man trovärdigt har tryckt ner inflationen, då finns det en chans att man kan börja sänka igen. Det är ju lite där vi är nu, om vi kommer ihåg inflationschocken sen pandemiöppningen. Det här är verkligen dubbeltänk. Ja, för då hade vi just då en rejäl inflationschock. Vi höjde räntorna, men sen så såg vi att räntorna började komma ner igen. Och vi har ju sänkt, Riksbankens styrränta är på 1,75 nu. Det är liksom lägre än den neutrala räntan. Så att vi ligger liksom i ett ganska expansivt territorium redan nu. För att vi just kommer från en svag, sårbar ekonomi som har precis långsamt börjat visa tecken på att ta sig ur den här lite trögare konjunkturen vi har varit i. Så ser ju förloppet ut. Så först tänker alla inflation, jobbigt med energichock som eventuellt blir en kris. Så tävlar man om vem som har rätt där. Och sen så kommer liksom eftertankens kranka blekhet som är liksom, det blev visst jobbig energichock som förlängdes in i en kris kanske. Och då börjar folk tänka, ja men nu kommer ju lågkonjunkturen och då kan man inte ha höga räntor. Det är precis det skiftet som är så intressant. Ja. Alltså när förväntningarna på räntehöjning för att allt är på väg till fanders blir så besvärande för ekonomin att det blir självförstärkande. Ja, och när blir klarheten över hur diger vår situation är tillräckligt upplyst för att vi ska kunna se på framtiden med liksom tillräckligt högt självförtroende, hög självsäkerhet för att inte liksom prata om men att det här ska bli som räntehöjning to infinity ungefär. Så kan man ju också resonera, att det är det som är den avgörande tidpunkten för det här. Och där har vi då svarat på frågan som vi ställde oss lite grann i inledningen. Alltså varför räcker det inte att säga olja upp, alltså ska räntorna upp? Ja. Nej, för då har man missat avslutningen på det hela. Precis, man måste fråga sig vilka räntor, hur länge och vad händer när energichocken börjar bli en kris på riktigt? Och där kan man faktiskt argumentera för att det här blir ju mer varaktigt nu. Eller, ja, vi har väl argumenterat för hela den här krisen, men det är det du som säger, vill jag säga. Absolut. Men nu då när det kommer rapporter om att Trump är på väg att vika sig
och lämna över ansvaret för energiutförseln ur Persiska viken till allierade och Europa, som ju kommer ha svårt att liksom få tillbaka status quo här från hur det var innan krisen. Liksom. Då blir det en högre baseline för oljepriser i hela världen, och då är det ju svårt att se på det här som något annat än inflationsdrivande på längre sikt. Det är lätt att vara pessimistisk idag. Ja, men, och vi vet inte om de där rapporterna stämmer eller om det tillbakavisas och tar en ny sväng naturligtvis. Men den rapporten tyder inte åt något annat håll. Av erfarenhet så vet vi också att det kan gå ganska snabbt när det vänder. Det kan det göra. Men om man ska göra den här kedjan lite enkel, ska vi göra det? Kanske. Alltså när energichocken börjar bita på riktigt. Jag tänker att det ser ut ungefär så här. Att först får vi dyrare energi. Och sen då dyrare transporter och insatsvaror och så vidare. Och sen då högre tryck på hushåll och företag. Och där någonstans börjar vi prata om att beteendet börjar förändras. Folk drar då ner på konsumtion. Det finns inte så mycket pengar kvar. Företag väntar med investeringar. Kredit känns dyrare. Alltså att låna pengar känns dyrare. Man kanske inte anställer så många fler. Arbetsmarknaden tar sig en liten törn. Bostad kommer innan det här. Bostad känns trögare. Det kommer ju direkt med räntehöjningarna. Och där någonstans så börjar det väl slå om. Ja, precis. Marknaden börjar skapa mycket av åtstramningen själv, som du var inne på. Genom att man börjar kräva mer betalt för att låna ut pengar då. Och det sker ju först och främst i världsmarknaden då genom köp av amerikanska statsobligationer. Som jag redan har sagt, den djupaste poolen av likviditet som finns. Och liksom platsen där man parkerar pengar för att skydda dem från inflation. Just det. Ja, risk-off i marknaden. Och centralbanken behöver inte ens göra något. Nej. Alltså om bolåneräntor stiger, om kredit blir dyrare, om börsen blir skakig, då har du ju redan ett stramare läge för hela ekonomin. Där energichocken i grund och botten börjar fungera som en skatt på hela ekonomin. Alltså inte bara på de som tankar bilen, utan på nästan allting annat också, eftersom att energi är en sån extremt fundamental sak för det moderna samhället och den moderna ekonomin för att den ska fungera överhuvudtaget. Ja, det är sjukt att det kommer alltid ner dit, liksom, att energin är början och slutet på allt. Alla vill kontrollera den, alla behöver den, och därför har vi alltid krig om den. Och liksom den och andra resurser som världsekonomin behöver för att vara en världsekonomi. Vet du vad vi behöver? Nej. Jingel. Ja. Du pratade om ekonomin i världen innan jingeln. Ja. När det kommer till den här oljekrisen så ska man akta sig för att prata om världen i all enkelhet. Jaha. Varför det? För att alla får inte samma smäll samtidigt nu. Just det. Alltså det är ganska lätt att kartlägga det här så långt. Olika delar av världen får olika versioner av samma kris i olika tidsfönster. Ja, just det. Ja. Asien får ju den första fysiska smällen. Särskilt länder som ligger liksom på resvägen mellan Hormuzsundet och som ligger nära Hormuzsundet, kan man säga. Då pratar vi Indien, Bangladesh, Myanmar, Pakistan har fått sin rätt god törn också. Och det är liksom, Europa blir mer i andra ledet då, om vi ska ta större delar av världsekonomin som block. USA också ganska snabbt, men där är det ju mer via energiprisuppgångar och räntemarknaden då eventuellt. Så att det här är fysiska knappheten träffar ju olika, och marknadsreaktionerna också. Ja, men jag tror att du är någonting på spåren. Det gör ju att marknaden kan lätt bli lite för lugn kanske. Alltså för att den tittar på fel zon vid fel tidpunkt. Lite som att fördröjningen kan förleda marknaden att tro att problemet inte finns, eller att det löste sig bättre än väntat. Alltså innan kriget är löst och energin kommer ut ur Hormuzsundet igen, så kommer vi ju inte ha en fullvärdig lösning på energiutbudet. Precis, och just nu så lever vi på lager och stöd i rätt stor utsträckning. Tillfälliga nödlösningar liksom. Och ett stort mått hopp. Hopium. Brukar du ta det?
Copium. Ja. Copium och hopium, ja. Det är snarare det än liksom klara besked om hur det här ska lösa sig och när vi får en faktisk normalisering. Det vet ju ingen. Får vi ens det liksom? Och många stater överväger ju nu för att börja betala för att sänka bensin- och oljepriser till och med. Eller till och med. Det är spännande. Ja. Och det handlar ju om att man vill hålla efterfrågan i ekonomin uppe i ett skört läge. Som sagt, vi var inte ens ur en tidigare kris liksom. Men subvention av bensinpriser och det innebär ju att man höjer risken i framtiden också. Samma med tömningar av de strategiska lagren som man ju har beslutat om och som man gör. Det här blir ju Alvedon för hela världsekonomin. I princip. Det är bara rimligt om man tror att det här är en kris som är snabbt övergående. Ja, det är det ju. Då är det helt och hållet rimligt. Det finanspolitiken och penningpolitiken i någon mån ska göra är ju att balansera risker. Man ska jämna ut kurvan. Man ska inte göra kriser så djupa, man ska inte göra toppar så höga. Man ska ha en jämn fart i ekonomin. Det är mest samhällsekonomiskt effektivt. Och är det här en kortsiktig kris, Hormuz löser sig om några veckor, en månad, då är det fullt rimligt att man tar lite i statskassan och sänker typ bensinpriser. Se till att det inte blir en chock i transportsektorn så att produktionen hos tillverkarna går ner och så att hushållen, hela den där kedjan inte sätts igång lika hårt i alla fall. Man vill sänka det politiska priset på den här krisen genom då nalla ur statskassan och försöka få bort de här bekymren med, alltså alternativa bekymren som ju är ransonering egentligen. Och man ser framför sig att det här skulle ju kanske till och med kunna utlösa social oro och sådär. Ja, men det är ju en intressant tanke just att nu står vi mellan två liksom utfall. Antingen är det här en kort kris eller så är det en lång kris. Och om man sänker priset på bensin till exempel som många stater gör just nu för att då hjälpa befolkningen som jag nämnde, då är det som en antiransonering. Alltså sänker man priset på någonting så säger ju all teori att då köper man mer av den. Det är ju liksom hela grejen och då kommer ju lagren att ta slut snabbare. Så att man accelererar ju in. Det är ju inte bara Alvedon man tar utan man tar ju Alvedon för att gå ut och träna. Liksom. Då blir man ju jäkligt mycket sjukare när det här rasande infektion. Ja, men då hoppas alla här som gör de här grejerna att den här rasande infektionen att den går över. Det blir ingen hjärtmuskelinflammation. Och då har man tjänat mycket på det. Då har man ju blivit starkare. Men det är verkligen åsna mellan två hötapparläge. Åsna mellan två hötapparläge. Två dåliga alternativ. Kan man säga. Aha, ja. Eller? Ja, jag hade bara inte hört det. Ja, men i det här då så spelar ju inte bara liksom krigets kalenderutsträckning in heller utan också liksom den varaktiga bilden kring oljeflödet eller olje- och gasflödet först och främst då, ut ur Hormuzsundet. Och då har vi dels att göra med att Iran rakt ut säger att nej, men vi kommer ta tull här. Vi ska ha ett internationellt erkännande över att det här är vi har makten här. Och nu backar enligt Wall Street Journals källor Donald Trump också, eller att han har planer på att backa och lämna över det här till Europa och regionala allierade, alltså arabländerna i Gulfen. Ja, vad ska de göra? Det här låter som en någonting som påverkar en prognos på medellång sikt. Alltså något som är lite mer varaktigt. Ja, och sen så har vi utöver det också någonting som fortfarande är i dimman. Hur mycket produktionsfaciliteter har förstörts? Vi vet liksom att från den här bombningen som var 18 mars, vedergällningsaktionen mot när Israel slog mot ett gasfält i Iran, att Iran gav sig på den andra sidan av gasfältet som ligger i Qatar, världens största gasfält. 17% av det här fältet slogs ut i en period som är upp till 5 år. 3% av världsmarknadsgasen är därmed borta i 5 år, upp till 5 år. Hur ser det ut liksom över hela energimarknaden eller över hela energiproduktionsnätet i Mellanöstern? Det är väldigt svårt att kvantifiera allt det här, men ett bortfall vore ju konstigt om det inte blev. Och en, som sagt, basnivåhöjning för hur billig
energi kan bli efter det här är ju förhöjd. Genom tullar och att produktionsanläggningar är borta. Vi gjorde en liten servettskiss när det här var ett mer brännande läge, när det bombades hej vilt ju. Avsnitt 5 tror jag. Avsnitt 5 var det nog, ja. Och det är svårt att få ihop de kalkylerna som vi gjorde då redan med lugnet i marknaden som fortfarande råder på något vis. Om att det här är just en chock, inte något varaktigt. Ungefär som att vi kommer att ha 20 miljoner fat ut ur Hormuz snart igen. Det är inte så givet. Och det är inte så givet att staternas försök att utgöra krockkudde räcker till liksom, för att absorbera hela det här slaget. Sänka energipriser och skicka ut strategiska oljelager. Nej, precis. Det är ju onekligen ett sätt att köpa tid. Och det är ju svaret på vilken tolkning av det här kriget och den här energikrisen som har övertagit just nu. Att man vill rädda så mycket som möjligt i ett system som väntar på en förhållandevis snar normalisering. Man satsar på det kortet. Men det är ju liksom ett bett på att USA, Iran och i förlängningen Israel då ska kunna hitta någon lösning, som kommer överens om något man aldrig kommit överens om. Och jag får inte ihop det riktigt och känner att det finns en liten historielöshet i förväntningarna på den snara lösningen. Och även om det blir vapenvila så har man med största sannolikhet inte löst problemet innan Irans regim är tillintetgjord, och den verkar ju inte bli det. Nej. Man har ju bara pressat liksom, problemet framför sig, flyttat det framför sig heter det. Och nästa gång så står man ju med ännu tunnare lager av olja. Ännu tunnare kistor att ösa ut stöd ur. Och fortfarande liksom ett energiflöde som nog inte har hunnit repa sig som man hade hoppats på, tänker jag. Ja. Är det här det dystraste vi har varit i podden? Nej, men så du ser det som ytterligare en anledning till att vi tycker att den rena inflationshistorien är otillräcklig då, tänker du? Läser jag det rätt? Ja, men ingen vet ju. Men det här starka övertaget för de som tror på en tillfällig energichock med snart avslut kan verkligen ha fel. För att de som propagerar för det då missar då både den här tidsdimensionen och hur krisen faktiskt fortplantar sig. Ja, typ. Alltså, har du tänkt på liksom, varför det är så att det här övertaget ändå finns i marknaden? Liksom, att man tror att det här är en chock som kommer vara övergående och det är lugnt. Liksom. Att den leder i marknaden. Varför är det så? Hopp, Joakim. Hopium. Ja, nej men alltså, det finns ju alla möjliga saker som vi har fått en grundkurs i hur Donald Trump har agerat tidigare. Det har vi. Där det har varit ganska snabba vändningar. Det har liksom ropats varg på olika sätt. Och ett tillfälle när det ropas varg är när till exempel 10-årsräntan når en viss nivå. Då har man liksom det har jag sett att det är många som har refererat till att så här, nu börjar det bli lite för dyrt för Donald Trump. Nu måste han hitta ett sätt att kyla av den här krisen. Det blir inte boots on the ground för att det blir för dyra räntor. Precis. 4,5% är ju den nivån. Ja, det brukar man säga. Jag förstår inte riktigt varför det är så exakt egentligen. Det kanske du har koll på. Ja, alltså det är ju någon sorts nivå vid 4,5% på amerikanska 10-årsräntan där Trump då börjar snegla åt deeskalation. Basunera ut deeskalation. Att nu har vi vunnit snart och Iran viker sig och vill förhandla och ber på sina bara knän ungefär. Det är någon smärtgräns där han vill dra. Det är ju någon sorts smärtgräns pratas det om då. Och varför det är så, det kan man väl resonera om, men att det ska bli liksom ett läge
där Iran ger honom ett tillräckligt starkt avtal för att han ska rädda ansiktet politiskt. Jag tycker det är skakigt fundament alltså. Ja, och det man pratar om, alltså det finns ju ingen magisk gräns. Det är ingenting som händer specifikt vid 4,5% gränsen på amerikanska 10-åringen. Men det brukar ju hänvisas till inrikespolitisk opinion. Alltså det här påverkar väldigt många människors liv. Det är 10-årsräntan som i någon mån också styr många andra räntor i USA, när vi har pratat dominoeffekter. Det är mellanårsval snart och det är en politisk fråga som är högst upp på dagordningen är ju just den här levnadskostnadskrisen. Ja, då vill man inte se skenande bolåneräntor. Så det kan ju vara vad det beror på. Och 10-årsräntan slår ju ganska rakt in på just bolåneräntor då. Ja, men exakt. När den stiger så blir bolånen kännbara för amerikaner. Bostadsmarknaden blir känsligare. Hela det ekonomiska stämningsläget i USA blir ju sämre. Och det är klart att det inte händer precis när den går från 4,49 till 4,50. Men där omkring ungefär så kan du plötsligt ha gjort en energikris till ett inrikespolitiskt problem på riktigt. Ja, precis. Och då är ju då poängen här att långräntan inte bara är ett marknadspris utan det är också en överföringsmekanism till hela ekonomin. Ja, och det är via den som geopolitiken blir vardagsekonomi kan man säga för amerikaner. Men sen om det rör sig om att liksom Vita husets ekonomisk-politiska expertråd har satt sig ner och kalkylerat fram att 4,5 där måste du ge dig och kan övertyga Donald Trump om det. Känns ju inte heller glasklart att det är så. Att liksom här har du stopplinjen för aggression om vi inte ska döda republikanernas opinion inför mellanårsvalet som är om några månader. Det ska man väl inte vara så säker på. Men sen så har vi också det faktum att samma ränteuppgång som alla tycks rädda för också kan öppna för vad vi kan kalla nästa fas då i denna ekonomiska cykel. Och vi har redan varit inne på att det är lågkonjunktur. Ja. Och då rensar vi inflationen ut sig själv på ett jobbigt sätt för att ekonomin stannar av och då går inflationen ner. Och då har vi gått varvet runt. Har vi det? Med vår dominoeffekt här i dominoeffekten. Ja, vad bra. Vill du sammanfatta? Brukar jag göra det? Ja. På ett bra sätt. Jag tänker att vi ser energichocken som ett inflationsproblem, vilket är logiskt. Men om det här blir utdraget så kommer det allt mer se ut som en bred konjunkturförsvagning vad det lider. Och då blir nästa fråga inte hur högt inflationen går utan hur mycket aktivitet som försvinner ur systemet. Och då kommer till slut kraven på centralbankerna om att börja rädda ekonomin igen genom att sänka räntorna. Bra. Jättebra, för jag börjar känna mig klar nu. Men vet du, då stänger vi butiken för den här veckan. Så får vi se om det blir en, vadå om idag? En kvintett? Nej? Ett pentagram blir pentagram. Ja, det måste vi få till. Ja. Tack för att ni har lyssnat på oss idag. Like, subscribe. Like and subscribe. Tell your friends all about it. Ja. Vi hörs nästa vecka. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.